Okej. Ja, men då drar vi igång. Ja, det ja, gör vi. Välkomna. Välkomna. Och jag tänkte börja med att presentera Tove som sitter här bredvid mig. Tove Edfeldt, du är född 1983 i Trosa. Och man kan väl säga att du föddes liksom rakt in i branschen på något sätt. För din mamma jobbade, eller jobbar kanske fortfarande inom branschen som filmregissör och producent och lite allt möjligt, smått och gott. Ja, rollsättare, filmregissör, manus, bearbetare, ja, allt möjligt. Allt möjligt. Mm. Och du gick Teaterhögskolan i Stockholm 2004-2008. Och under din skoltid så jobbade du även med en organisation som heter Clowner utan gränser. Som jag jättegärna vill höra lite mer om sen. Du gjorde din praktik på Dramaten i föreställningen Klaus und Erika. Ja. Och sen efter skolan så jobbade du bland annat på Dramaten i Lusthuset. Mm. Du har jobbat på Värmlandsoperan, Malmö Opera, Gotlands länsteater, Teater Sörmland för att nämna några ställen. Mm. Och sen ungefär 10 år tillbaka så har du jobbat här på Kulturhuset Stadsteatern. Mm. Och du har gjort ungefär, om jag räknar rätt, 30 scenproduktioner och filmat ganska mycket. Du började redan som 2-åring. Mm. Så medverkade du i rollen som Kerstin i Alla barn i Bullerbyn. Och sen när du kom upp i tonåring så skulle jag säga att du blev lite av en tonårsidol. Du gjorde framstående roller i produktioner som Barnen på Luna, Eva och Adam, Hanna med H, Sanning och konsekvens. Och du har som sagt gjort väldigt många dramatiska roller, men du har också gjort väldigt många starka porträtt i musikaler. Och det känns som att på senaste tiden har du gjort väldigt mycket musikal. Ja. Som jag också är väldigt intresserad av att höra skillnaden mellan att göra dramatiska roller och musikalroller. Mm. Du har bland annat gjort Spring Awakening, Chicago, Sound of Music för att nämna några. Mm. Next to Normal. Mm. Och här på Stadsteatern har du då medverkat i bland annat Chicago, Mio min Mio, Bernardas hus, Krilon, Spelman på taket, My Fair Lady och lite annat smått och gott. Och när jag sa att jag skulle ha det här samtalet med Tove så sa mina kollegor, alla sa så här: åh, Tove, Tove, vi älskar Tove. Du är en väldigt, väldigt omtyckt kollega och du är också en kollega som är superengagerad. Du är med i alla saker man kan vara med i. Du är engagerad i, du är ordförande i någonting som heter Artistklubben, som är en förening där alla som jobbar med konstnärliga yrken på teatern är med. Och där är Tove ordförande. Du är också engagerad i jämställdhetsfrågor, mångfaldsfrågor, allt du kan engagera dig i, engagerar du dig i. Och nu är du nyss färdigspelad i Sound of Music, aktuell i Kulla Gulla och ska till hösten börja repetera Var är Olle? Och sen 2017 är du anställd av Teateralliansen. Ja, eller 2018. Eller 2018. Jag minns inte. Nej. 17. 17. Var det en hyfsat okej presentation av dig? Men, alltså Emil, det var ju så otroligt gedigen. Jag blir otroligt, jag vet inte, jag blir rörd att du vet så mycket om mig. Och så blir jag, tycker jag det var fint skrivet. Och så blir jag får lite komplex för att jag har inte gjort lika lång presentation om dig. Nej, men jag kanske inte har gjort lika mycket som dig. Du har gjort mycket mer än mig och det är därför jag tänker att jag har förmodligen, jag har inte tagit massa exempel, men nej, jag tyckte den var fantastisk. Och bra. Och jag går vidare och berättar om vem du är. Mm. Och så får jag väl under samtalets gång kasta in lite mer fina ord. Nej men så här, Emil Almen. Framför er här ser ni en mångfacetterad man. En fantastisk, inspirerande skådespelare, tycker jag. Jag älskar att se dig på scen. Tack. Fin, omtänksam, rolig och medveten människa. Emil föddes i Sala 1980. Mm.
och började spela amatörteater som sjuåring. Och så var det ju då den här kompisen som du gick dit med, ja. Som slutade på teatern, ja. Men du fortsatte, ja. Och blev otroligt engagerad och var där, ja, men hela veckorna. Ja, 5 dagar i veckan. 5 dagar i veckan. Mm. Absolut. Det blev verkligen en passion för dig, mm. så tidigt. Mm. Och första gången du stod framför en kamera, mm. var som statist, mm. i Vänner och fiender. Ja. Den här gamla såpoperan som gick. Exakt. För 90-talet, va? Ja, det här var när jag gick på gymnasiet, så det måste ha varit 96 kanske? 96, 97. Ja. Och sen 1999 så gick du en förberedande skådespelarutbildning på Skara skolscen. Mm. Mm. Och den var 2 år, eller hur? Mm, 2 år. Mm. Och sen efter det så utbildade du dig på Teaterhögskolan, mm. i 4 år. För på den tiden när vi gick på Teaterhögskolan så var det 4 år, nu är det 3. Och sen efter utbildningen så har du jobbat mycket med både film och teater. Du har jobbat på Uppsala stadsteater. Du har jobbat väldigt mycket här. Jag har skrivit att du har säkert varit med i minst 40 pjäser och lika många film- och tv-produktioner, mm. minst. Och så var du med och startade teatern ute i Skärholmen. Exakt. Ja, ja. Som nu är ju, och det var väl då också en del, ja, av precis. Kulturhuset Det blev en del av stadsteatern då när jag var med och startade den. Så mm. blev det uppdraget att det skulle vara stadsteaterns barn- och ungdomsscen. Ja. Så vi var liksom första kullen som jobbade där ute. Okej. Okay. Ja. Så jag har varit med och målat väggar och fixat där ute. Mm. Vad fint. Mm. Och sen just nu så kan ni se honom i Lehmann-trilogin som går nere på Lilla scen i regi av Carolina Frände. Och ni spelar Sista på lördag, eller hur? Exakt. Sista april har vi sista föreställningen. Ja. Och sen kan ni också se honom just nu, bland annat i alla fall, säkert i någonting mer, men i en serie som heter Lea som precis har haft premiär. Jag vet inte om man får säga var, för det kanske blir reklam. Ja, men det får man. Det får man. På SVT. På SVT. Ja. Det var det. Ja, det var väl superfin presentation. Vad bra. Verkligen. Härligt. Du har gjort en research. Yes, yes. Men då drar vi vidare då, ja. I vårt lilla program som vi har, mm. för kvällen. Mm. Och då vill jag, vi var nyfikna på varandra nu när vi började prata här inför den här kvällen, hur vi började med teater, eller varför. Mm. Varför vi ville bli skådespelare, mm. och när och så vidare. Precis. Kan inte du börja berätta? Jo, du fick ju med lite där i presentationen, men jag började som sagt med amatörteater när jag var 7. Jag kommer från Sala och där fanns det en väldigt, väldigt aktiv amatörteaterförening som heter Kameleonterna. Så jag började med en klasskompis där och insåg nog ganska snabbt att det var mitt rätta forum på något sätt. Om jag ska vara lite så här personlig och privat så jag kommer från en liten stad, väldigt så här arbetarklass. Och kände så att jag inte passade in i så här, jag kunde inte spela fotboll, jag kunde inte spela hockey, jag kunde liksom inte, jag hade inte de kvaliteterna som krävdes, så jag var alldeles för känslig och alldeles för och då kom teatern in i min värld där jag kände så här är ett forum där jag får plats och där det som är jag på något sätt uppmuntras. Jag behöver inte vara någon annan, utan här får jag vara mig själv. Mm. Så det började så. Och när man är 7 så är det ju mest teaterlek. Liksom. Och sen när jag var 13 fick jag min första roll i en teateruppsättning. Och då spelade jag 11 i En midsommarnattsdröm av Shakespeare. 11:an Spindelväv. Och sen rullade det på. Sen blev jag liksom... Sen började jag engagera mig, jag var ledare för olika grupper. Jag hade liksom en grupp med människor med funktionsvariation som jag var pedagog för. Jag hade en grupp med liksom lågstadiebarn. Wow.
Wow. Sen parallellt med det så repeterade vi olika föreställningar. Och då hade vi en pedagog på den, i den teater, liksom amatörteatergruppen, som hans, alltså hans ideal var teater Galeasen. Aha. Så vi gjorde ju väldigt avancerade, om ni liksom känner till teater Galeasen. Och på 90-talet var de väldigt, det var väldigt blod och det var svett. Liksom så. Så vi var väldigt inspirerade av teater Galeasen. Och åkte till Galeasen och kollade på föreställningar och sånt. Men så började det i alla fall. Så det började väl också i någon, alltså i någon sorts utanförskap. Liksom. Och i utanförskapet så hittade jag en gemenskap i teatern. Vad fint. Hur var det för dig? Ja, men som du nämnde lite där i början så växte jag upp i ett kollektiv där det var ett gäng filmarbetare som hade bott i kollektiv in i stan, jobbat med varandra i många filmproduktioner, och sen så hade de fått barn och bestämde sig för att nu ska vi flytta ut på landet och ha djur och bygga om en lada till en filmstudio där vi ska klippa och ljudlägga och slutmixa film och så vidare. Så då startades något som hette Studio Langnö, som ligger en timme söderut. Och där, det var liksom en gård med massa hus. Och vi flyttade ut dit alla, jag tror att vi var kanske 7 familjer eller något sånt. Så att det var ju på något sätt, jag var med mamma på filminspelningar. Det var ju en naturlig del av mitt liv. Men med det sagt så var det ju bara jag i det här kollektivet som ville hålla på med just teater och skådespeleri. För det var ett renodlat filmkollektiv. Ja, det var det. Det var inte så många. Det fanns teaterarbetare också, men det var mer på amatörnivå liksom. Men så jag tror liksom att det kom in den vägen, och så började jag också starta med ungarna på kollektivet och ungarna i min fritidsgrupp, egna teatergrupper där jag liksom regisserade och satte upp föreställningar och försökte liksom få utlopp för den ådran i mig. Men sen till slut så fick jag börja på en teaterskola inne i Stockholm. Och det var Unga Teatern som Maggie Wistrand var ledare för, som var kastare och rollsättare för massa filmer. Så den vägen var det. Och då åkte jag in till Stockholm en gång i veckan. Men jag tror liksom att jag hade liksom alltid velat hålla på med teater. Det var bara det. Det var liksom, jag reflekterade aldrig över egentligen. Det var bara självklart att det var det här jag skulle hålla på med. Och det var mycket sång och dans också. Och det var ju ingen som sa nej, det får du inte. Nej. Utan jag blev ju uppmuntrad. Ja, mamma som kom från filmvärlden var väl lite så här skeptisk och bara, men Tove, ska du verkligen? Det är så jäkla hårt. Det är så hårt att vara skådespelare, och det är konkurrens, och det är inte lätt liksom. Men jag kände bara, vad snackar du om? Det är ju det här jag ska göra. Hon försökte få in mig på hästar och liksom mer så här. Jag bara, nej. Så det var det. Men jag vet liksom inte, det är klart att det finns väl massa saker så här, varför just jag, min person, varför jag valde det här. Men det kanske vi kan komma in på så småningom. Liksom. Ja, men precis. För det är en grej varför man började, och sen är det en annan grej varför man fortsätter hålla på. Exakt. Liksom, och vad det är som, för det är ju också en skillnad, kan jag uppleva då, att vara amatörskådespelare och sen leva som skådespelare. Och liksom allt som kommer med yrket, så att säga. Stor skillnad. Men det kanske vi kan ta lite senare. För vi har ju ytterligare en gemensam nämnare, du och jag, Emil. Och det är ju att vi har utbildat oss på Teaterhögskolan i Stockholm ungefär samtidigt. Du gick 2 klasser över dig. Exakt. Exakt. Och jag är lite nyfiken på hur du upplevde din tid på Teaterhögskolan i Stockholm. Ja. Men vi gick ju då, jag gick ju som sagt 2002 till 2006. Och jag skulle säga att Teaterhögskolan på den tiden var ganska traditionell. Vi gick 4 år, nu är den 3-årig. Vi hade liksom scenskolan, som man säger, det heter Teaterhögskolan, hette det då. Nu vet jag inte faktiskt vad det heter idag. Nej, det heter väl Högskolan för scen och nej.
Just det. Stockholms konstnärliga högskola. Mm. Just det. Ja, men det som var lyxen när vi gick, det var att det var en egen högskola också. Mm. Den låg vid Skanstull, uppe vid Helgonalunden. Och det var liksom teaterhögskolan. Och där fanns det 4 teaterklasser och en mimklass när vi gick. Jag skulle säga att min tid där var väldigt bra. Vi hade jättebra pedagoger. Vi jobbade med, vi hade Stina Ekblad, Christer Henriksson, Fred Hjelm som professorer. Mm. Det var traditionellt på det sättet att vi hade 8 veckor Tjechov, 8 veckor Strindberg, 8 veckor Shakespeare, 8 veckor filmblock. Alltså väldigt sådär uppdelat på det sättet. Men det var också den gamla skolan i att det var väldigt uppdelat också i kön, typ. Mm. Det fanns ett sätt att vara kvinna, ett sätt att vara man, ett sätt att vara pojke, ett sätt att vara flicka. Och också lite så här, det fanns ett rätt och fel i hur man skulle spela teater. Mm. Men jag vet inte om, det var inte bara negativt, utan det fanns också någonting ganska bra i att det fanns en så tydlig struktur. Men hur skulle man spela teater då, tyckte de? Eller hur upplevde du att man skulle spela? Är du på väg till att få mig att berätta min anekdot? Eller min? Ja, det får du jättegärna göra. Nej, men jag kom ju liksom från amatörteater och från Skara skolscen. Och där var allting så här lustbetonat. Allting var liksom, allt som var jag var så bra. Jag hade bara blivit pushad. Och sen när jag kom till teaterhögskolan så insåg jag att allt som var jag var fel. Jag var för lätt, jag var för feminin, jag var för... Jag hade inte kontroll över mitt instrument, tyckte de. Så då fick jag ju gå i någonting som kallades manlighetsskola efter skoltid. Så att jag fick alltså kvarsittning efter skoltid. Då jag och Fred Hjelm och Lena Granhagen och några så här, vi gick runt och jag fick lära mig att ta stora steg och jag ska inte sitta så här utan jag ska sitta så här liksom bredbent och vara tung, och jag fick låna ett par tunga Dr. Martens med stålhätta som jag skulle ha privat för jag skulle liksom lära mig att vara man på det sättet. Och det tror jag inte man skulle göra på teaterskolan idag. Alltså det här är ju det jag menar med den gamla skolan. Men det fanns ju någonting bra i det också. Jag tror att det som var tanken var väl att jag skulle bredda mina uttrycksmöjligheter. Att de tyckte att jag spelade för lätt och för enkelt. Mm. Och att det var för lätt energi och att jag var så stor och jag var liksom lite tjock och jag skulle liksom använda var min tyngd. Så problemet var väl att de kallade det manlighetsskola. Mm. De kanske hade kunnat sagt det på något annat sätt. Mm. Men jag fick ut någonting av det ändå. Så det var en liten del av liksom hur jag upplevde skolan. Mm. Hur kände du när du gick? Nej, men jag kan ju känna igen mig i det du säger, att man blev, även om jag inte gick en manlighetsskola, så blev vi ju utmanade att göra det vi inte hade så lätt för oss att göra. Vilket, jag menar, det är ju det en utbildning är till för. Mm. Så på det sättet, det är ju jättebra. Mm. Jag minns att... om man nu ska ha en kritik så kanske man inte gick hela vägen, kan jag uppleva. Utan att det var så här att jag fick testa någon gång att ja, men nu ska du spela en man i den här pjäsen. Och jag hade aldrig gjort det, och för mig blev det liksom okej, hur ska jag spela en man? Jag kom från filmvärlden. Det alla sa när jag började scenskolan eller när jag kom in på scenskolan, vilket för övrigt var någonting som jag hade drömt om i så många år, så det var ju liksom helt fantastiskt när det väl hände. Men då sa ju de från filmvärlden till mig så här: oj, för jag hade filmat ju en del innan. Det är inte bra, Tove. Du kommer bli förstörd. Din naturlighet kommer försvinna. Mm. Du kommer inte kunna filma något mer. För att på scenskolan blir man teatral. Mm. Det är det de ska jobba fram liksom, hos er. Så jag gick väl in med någon liten liksom så här, rädsla för just det. Mm. Och var nog lite liksom återhållen kanske under hela scenskolan och vågade, alltså min liksom USP tänkte jag var att jag kunde vara naturlig. Mm.
För det var det jag hade fått höra hela min liksom uppväxt, att säga, ja, men du är så naturlig på scen, det är skitbra. Så jag hade liksom velat kanske utmana det lite grann, men det jag fick höra istället då från kanske mina pedagoger var så här, spela mer, du måste göra mer, det är för lite liksom. Men jag hade velat kanske ha lite mer pedagogiskt uttryckt vad jag skulle göra liksom. Men ett var då att jag fick till exempel spela en pojke eller en mansroll, och jag kände mig så obekväm, och jag började ju liksom, okej, ska man göra så här, alltså det blev bara så dåligt onaturligt allting. Och istället då för att bara utforska det och fortsätta, så var det som att nej, men det där funkar inte, det där skiter vi i nu liksom. De där rollerna är inte för Tove. Så jag upplevde att jag blev ganska typecastad på scenskolan. Mm. Att jag fick spela liksom, ja, men det du nämnde lite grann, att det fanns här en man, en mansroll, en kvinnoroll, en flickroll, en pojkroll liksom i allting. Så här Chekhov. Ja, men då fick jag spela är det Sonja som är Ja, men det var de rollerna jag fick liksom. Men det är intressant, för jag hade ju samma, jag fick ju alltid spela alltså gubbarna. Ja. I allt. Alltså vi var ju fyra killar och fyra tjejer. Så 22 eller hur, ja, gammal var du när du gick? Jag var 22 när jag kom in liksom. Och då var det så tydligt att när vi skulle göra Midsommarström, så fick jag inte spela Demetrius eller Lysander, liksom killarna, utan då skulle jag vara botten. Aha. Och det var så tydligt att det var så det var. Liksom, det var vi fick ju utmana oss, men samtidigt när det väl var produktion, då blev vi typecastade i det som vi också lite var våran USP just på något det. Sätt när vi väl kom in. Liksom. Mm. Och jag var väl kanske lite ofrivilligt komisk i mina roller. Då fick jag göra det också resten av utbildningen. Mm. Så. Mm. Nej, men jag kan också hålla med dig, bara för att innan vi liksom går vidare från scenskolan, att just det där som du nämner om att det fanns positiva grejer med att bli utmanad, och med att det var traditionellt, det var dit jag skulle komma, att det fanns liksom positiva grejer med att det var en traditionell utbildning, för vi fick ju liksom jobba jättemycket med Shakespeare och verkligen fördjupa oss i det, ha ett långt block med Stina Ekblad som är ju liksom jätteduktig och väldigt erfaren just på blankvers och hur man jobbar med det. Och ha liksom tillägna, och sen hade vi ju hela det här blocket, grektextblocket som inledde hela skoltiden, som jag kanske idag inte riktigt kan så här formulera vad som var bra eller vad det var vi gjorde egentligen. Läsa grektext och låta den liksom forsa genom kroppen, och texten var kanske inte lika viktig, det var mer klangen, hur den liksom tog rum och plats i kroppen. Men det har ju såklart gett. Ja, men jag tror att man inte förstod då, oj, nu åkte min sändare av här bara. Man förstod kanske inte då vad man höll på med. Men att just när det gäller, för Stockholmsskolan när vi gick var väldigt, vi hade väldigt mycket röstträning skulle jag säga. Och då jobbade vi med någonting som kallades Mirka-teknik. Som vi satt och pratade lite innan idag. Vi var fortfarande så här, vi vet inte riktigt vad det innebar. Men det var väldigt mycket just med, man bankade på kroppen och man skulle ljuda mer än att prata. Mm. Och att man skulle, det handlade om att man skulle inte använda stämbanden så mycket, utan du skulle liksom andas från könet och du skulle hitta kraft i golvet. Och det kändes ju, man är 22 år och går på scenskolan, så bara, och man ville så mycket, men man förstod inte riktigt syftet med det. Men jag kan känna idag när jag spelar att jag har väldigt mycket med mig från den tiden. Jag förstår fortfarande inte riktigt, men jag kan koppla på tekniker. Mm. Speciellt när jag står på stora scenen, så kan jag liksom, jag har lärt mig på något sätt att öppna spjället och låta det forsa. Ja, just det, öppna spjället, det kommer jag ihåg. Just den precis, formuleringen. Öppna spjället. Öppna spjället. Mm. Känna pelvis. Känna pelvis, exakt. Men, och som sagt, sen hade vi ju fysträning. Varenda jäkla morgon. Ja, det var hårt fysiskt. Det var superhårt. Man brukar ju dela in de olika skolorna i så här, Stockholmsskolan har ju kallats för den metodlösa metodens skola. Att det finns liksom,
vi har ju inte haft några metoder specifikt. Kanske djupläsning med Fred Hjelm och Keve Hjelm framförallt. Precis, men han var ju inte där när vi var där, utan det var ju någon slags rest av Keve-skolan. Ja. Så Keve var inte där, men hans ande levde kvar över skolan. Mm. Alltså djupläsning är när man sitter och läser texten och läser texten och går inte upp på golvet, utan du läser och läser och inhiberar tills du är tvungen att gå upp och göra, skulle jag säga, metoden djupläsning. Mm. Så det var mycket liksom att man... Ja, precis, att du läser texten och utgår från texten, tror jag, är någon slags djupläsning och Stockholms metod. Mm. Medan Malmö var då den fysiska skolan med mycket akrobatik och mycket dans. Mm. Och Göteborg hade sin jatteknik, men jag inte heller riktigt vet vad det innebär. Nej. Och Luleå vet jag inte riktigt heller om de har någon teknik. Nej, det vet inte jag heller. Men tekniken för oss var väl, som jag minns det, var att vi fick ju alltid jobba med människor som var yrkesverksamma. Som vi hade i Christer Henriksson och Stina Ekblad. Och, just det. Så metoden var att vi fick arbeta med regissörer och pedagoger som var yrkesverksamma. Ah. Och som fick liksom lära oss sin metod. Ah. Och sen kom jag ihåg att det var att de sa att Stockholmsskolan är som ett smörgåsbord. Ja. Ah. Där du kan plocka de bästa bitarna och sen formar du din egen teknik. Liksom. Ja. Men kan du känna idag att du önskar att du hade haft lite mer konkreta kunskaper från skolan? Alltså att du som skådespelare, liksom, men nu har jag de här liksom metoderna som jag kan falla tillbaka på. Ja, men jag kan vara avundsjuk på de som har metoder, för jag upplever att jag inte har en metod. Nej. Jag kan uppleva att speciellt när man kanske kör fast eller man jobbar, det händer ju ibland att man jobbar i föreställningar som man inte vill jobba i, kanske, för att man är på kontrakt och man måste jobba. Och då kan jag känna så här, när jag inte har liksom den här lusten, jag är vald och jag har aktivt valt, utan jag är mer insatt i en produktion. Då kan jag känna att jag skulle vilja ha en teknik för att hitta in i jobbet. Okej, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här, men jag har den här metoden som gör att jag kan arbeta. För jag arbetar väldigt mycket från lust och intuition. Och när det är tufft är det svårt. Liksom. Mm. Jag vet inte hur du känner. Har du någon metod när du arbetar? Jag känner igen med det du berättar. Jag jobbar också nog väldigt mycket från lust, intuition, utifrån någon slags så här känslominne, vad väcker den här texten i mig, alltså text, jag tycker det är jättesvårt om texten inte ger mig någonting, då är det svårt. Det är det väl för alla, men då har inte jag heller någon liksom teknik eller någon metod att falla tillbaka på. Alltså för mig är det nog att jag utgår ifrån texten och från liksom vad den väcker för emotionella och psykologiska liksom impulser i mig. Och jag går nog inte liksom och okej, det här kan jag testa och bara göra den här fysiska grejen, så kanske det, alltså vi har ju pratat, det är många som pratar om det här, jobba inifrån och ut eller utifrån och in, och frågar hur gör du, jobbar du så eller jobbar du så. Och det är väl liksom lite så här Stanislavski Brecht skolan liksom. Och i Sverige så, jag menar, när vi gick på scenskolan, då kom jag ihåg att det var så otroligt förvirrande, för å ena sidan så jobbade man med någon slags alltså att man skulle vara uppriktig och närvarande, och det där med djupläsning, att man skulle vänta tills impulsen föddes på riktigt, alltså den här gamla idén om att konstnärer bara ska skapa när de är i ett kreativt flöde liksom, att man inte ska forcera någonting. Men å andra sidan så tyckte jag att det fanns någon slags så här fult i att säga så här, men jag känner så här när jag ska göra den här texten, eller jag, nej, du ska inte känna, du ska tänka. Och det är ju Brecht. Alltså att det är så här, att det fanns båda två på något sätt. Som två motsättningar hela tiden. Hela tiden, ja. De här två motsättningarna. Och det är ju vad vårt yrke är. Jag tror inte man kan säga det ena eller det andra. Jag kan inte säga att jag jobbar inifrån
och ut eller utifrån och in. Jag jobbar både och. Mm. Det är liksom som en växelverkan hela tiden. Men jag tänker, grunden är väl också, vad är det för situation? Alltså, ja. Så här, vad är situationen här vi ska ju försöka gestalta? Mm. Så det är väl på ett sätt en metod man kanske lärde sig att utgå från texten, men också se vad är det vi berättar i den här scenen. Ja. Och det är det som är liksom det viktiga. Just det. På något sätt. Just det. Men upplever du att det var det du fick med dig från skolan? Eller är det något som har växt fram under ditt yrkesliv? Det har nog vuxit fram. Jag vet inte faktiskt. Jag kan inte sätta fingret på vad jag fick med mig direkt. Nej. Jag fick med mig textbehandling. Ja. Textbehandling, röstteknik, kontaktnät. Mm. Alltså att när man gick på teaterskolan i Stockholm så var det ju också branschen var närvarande på något sätt. Så det var ju som en marknadsföringsfönster. Mm. Men när man jobbar med... Ja, nej, fan svårt. Mm. Mm. Vad fick du med dig? Mm. Ja, men jag fick nog också med textbehandling. Jag fick med mig att liksom, jag kommer ihåg, jag hade en kompis som var barnvakt åt en liten flicka, eller vad heter det, alltså sån här nanny åt en flicka. Mm. Som lärde känna mig innan jag kom in på scenskolan, och sen så var hon fortfarande kvar efter jag hade gått ut scenskolan. Och så hade inte vi träffats på många år. Vi träffades innan och vi träffades efter. Men hon sa det liksom att, men Tove, när hon träffade mig 4 år efter när jag hade gått scenskolan, din röst låter helt annorlunda. För då hade jag liksom lagt ner min röst. Just det. Jag tror jag pratade liksom väldigt mycket här innan. Att det var bara så jag pratade. Mm. Och sen så fick man liksom jobba med och lägga ner. Och också när det kommer till sång. Jag sjöng jättemycket innan jag började... har jag gjort hela mitt liv, och det var liksom väldigt sådär, men jag sjunger ju jättefint, jag sjunger ja men alltså bara huvudklang hela tiden liksom, och då så fick jag också lära mig att liksom lägga ner, så att hitta en botten liksom. Ja. Så jag tror att det var det. Du gick ju någon form av manlighetsskola också, ja. Kan man säga. Ja. Jag tror att det är det mest värdefulla, och sen så klart erfarenhet, ja. Av att liksom jobba dygnet runt, ja. Stort sett i 4 års tid. Och det tror jag är den enda rätta vägen. Liksom. Mm. Det är ju genom att göra vi lär oss. Sen kan man prova och liksom testa den här tekniken eller den här metoden. Mm. Bara för att se om det löser upp några knutar. Men jag tror liksom, för min del, eftersom vi ändå har jobbat i det här yrket nu i... snart 20 år va? Snart, ja. Du har ju jobbat... Ja, ja. 36 år. Ja, ja. Men så är det ju ändå. Det har ju funkat utan metod. Mm. Eller om man nu ska... Jag menar, det är klart att vi har massa metoder. Bara det att de inte är uttalade. Nej, exakt. Eller hur? Det är det här som är så svårt också, att sätta fingret på vad vi gör. Jag vet att när jag gick på teaterskolan så var det Maria Johansson. Mm. Hon forskade... Mm. I den tysta kunskapen, tror jag det kallades. Mm. Är det någon som känner igen det? Ja. Alltså, Maria Johansson är en skådespelerska som ville få reda på liksom, vad det är som gör det här unika med en skådespelare. Man pratar om att en skådespelare har det. Eller det liksom, men vad är det då? Och hur lär vi oss? Vad är det för kunskap när vi jobbar ihop, så ger ju du mig någon kunskap outtalat också. Och det där tycker jag är så svårt, för det är ju erfarenhet. Och vi kan ju inte alltid... Du hade ju läst någon filosof som jag tycker är jätteintressant, om du vill läsa det lilla stycket nu, eller? Ja, men för vi pratade ju lite om drivkrafter, vad som driver en. Mm. Till att hålla på med det här, och vad som liksom hela tiden gör att man ändå vill fortsätta med det här yrket och så vidare. Och jag, under pandemin nu, så läste jag ju ganska mycket, eller jag ägnade mycket tid till att läsa och sådär. Och bland annat så läste jag, eller man kan väl säga så här, att jag gillar att läsa. Text är en väldigt stor del av mitt liv, men under pandemin när vi inte jobbade så blev jag väldigt påverkad av allt jag läste. Och då läste jag bland annat den här boken, som ni säkert känner till,
som det är Jonna Bornemark som är en svensk filosof som har skrivit en bok som heter Det omätbaras renässans. En uppgörelse med pedanternas världsherravälde. Och men dels tycker jag att den här boken är väldigt relevant för att den säger mycket om vår konstnärliga värld liksom. Att eller den är liksom som en hon står på vår sida. Hon säger att ni ska inte behöva hålla på med liksom new public management eller liksom redovisa varför ni måste finnas. Mm. Ni har berättigande eller existensberättigande bara genom att vara liksom den här ovetandets kraft, eller nu bara hittar jag på, men det är liksom det som jag har snappat upp i alla fall. Men då pratar hon om någonting som hon kallar för icke-vetande bland annat, och hur viktigt det är att det får finnas, apropå det här med att så här, formulera sig, att hitta, att liksom ha en metod som är väldigt tydligt formulerad. För mig är det liksom väldigt viktigt att hela tiden det där icke-vetandet också får finnas, att det inte går att förklara allting, alltså att det finns den här magiska sfären som vi inte kan förklara, och den måste få finnas där, och det vet vi ju, det är liksom det är lite buddhistiskt nästan. Ja, men det är ju som en det är ju stället för religion. Vi lever ju i ett sekulariserat samhälle. Det finns liksom inte utrymme för det här magiska, för religion. Nej. Det som var religionen, alltså det här att öppna upp sig mot det större liksom. Och det kan vi ju göra på scenen. Så det är därför man hela tiden vill tillbaka till scenen, för det är så mäktigt när man känner att man fylls av någonting, den här kontakten med alla andra människor och det här som uppstår emellan oss som inte går att sätta ord på liksom. Men då har hon skrivit så här i alla fall, som jag tycker är så fint: detta icke-vetande är definitivt och ursprungligt. Det är inte saknade pusselbitar, utan handlar snarare om hur vi tillverkar pusselbitarna. Som erfarande står vi i detta icke-vetande. Vi sträcker oss ständigt mot det oändliga. Vi lever inom dess horisonter och behöver dess möjligheter. Vi måste helt enkelt ha en relation till det oändliga för att vara levande. Ja, kanske är en sån relation själva förutsättningen för att vara levande. Icke-vetande som oändlighet är varje vetandes förutsättning och inte ett problem att lösa en gång för alla. Ja. Jag bara, när jag läste den här boken så kände jag att den sa så mycket om vad det är att vara konstnär. Att det, det är liksom så mycket... vi är ju bara medvetna om en, eller så här, vårt undermedvetna är ju en sån otroligt stor del av oss. Ja, och jag tror det är därför jag tycker det är så roligt att hålla på med det här. Och jag tycker det är därför jag är glad att jag gick i Stockholm, att det inte finns en metod. Nu säger jag mot mig själv här hela tiden, men för att det är ett yrke som består också av intuition. Jag gillar ju det här att jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är jag håller på med. Nej. Utan det är någonting som är större än mig själv. Och när man har spelat en föreställning och du drabbas av den där känslan av att du är ett med allt, då är ju det en religiös upplevelse nästan. Det är ju någonting, och det är den man strävar efter. Och jag tycker det är så häftigt att man inte kan sätta fingret på vad det var som hände. Det bara hände. Och hur tar vi oss dit, och hur uppnår vi det igen? Och nu blir jag jätteflummig här, men jag tycker det är bra. Ja. Vi måste försvara flummet liksom. Det får vara flummet. Precis. Det enda negativa med flummet är väl att folk sitter och tänker så här, men herregud, vad är det för något? De ett jobb. Ja, men precis, lite så. Ja. Ni har ju ingen kunskap kring någonting. Det är ju bara, det är väl där stressen kan finnas. Kan jag känna ibland med det här yrket att jag skulle vilja så här, jag kan det här som någon slags, därför måste vi få finnas. Ja, allting går inte att redovisa i siffror och ekonomi. Nej. Tänker jag. Och jag tänker att teatern måste också ibland få vara ett forum där
där det får kosta fast det inte drar in så mycket pengar. Eller liksom, ja, det är en, vi behöver sådana ställen i världen. I det samhället vi lever i så behöver, liksom, behöver vi hitta de här andningshålen. Verkligen. Att allting bara går ut på prestation, prestation, prestation. Mm. Och då tycker jag att teatern kan vara ett sånt ställe där folk kan få komma ibland och bara få andas tillsammans med skådespelare. Liksom. Mm. Mm. Verkligen. Det, nej, men jag håller fullt med. Och det, nej, men det finns ju massa som man bara som en liten in, slänger in det där. Man ser på biblioteken som liksom får mindre och mindre plats i vårt samhälle som är verkligen en sån punkt. Alltså det finns ju ingen kommersiell verksamhet där. Nej. Och därför håller de på att försvinna. Liksom. Mm. Men vi håller på att kommersialiseras istället. Mm. Och det är bolag. Liksom. Ja, det är tråkigt. Jättetråkigt. Men jag menar, det finns ju ändå, måste jag säga, om vi nu återgår till den här platsen där vi är nu på Kulturhuset Stadsteatern, så finns det ju, jag menar, det här huset är ju fyllt av konstnärer som inte är här för att tjäna pengar eller för att liksom maximera vinst, utan vi är här för att vi brinner för det vi gör. Och sen så ser ju samhället ut som det gör och man försöker förhålla sig så gott man kan gentemot det. Men det tycker jag är så häftigt, att vara på en sån här plats där vi är nu, där det är liksom, ja men, hela Kulturhuset också, det finns ju hur mycket verksamhet som helst här. Men också en sån stor teater med så mycket olika produktioner, så mycket olika konstnärer, så mycket olika erfarenheter. Ja, men alltså, om vi bara pratar om det, hur, apropå att vi sitter här som frilansande skådespelare också, i det här jättebygget, där det är, hur många skådespelare är det i huset? Vi tog ju reda på det här, det är 103 skådespelare, varav 35 är fastanställda. 57 av alla de här 103 är kvinnor och 46 är män. Men, just det. Nej, men, och du och jag är ju frilansare och är anställda då av någonting som heter Teateralliansen. Så vi är ändå i vårt frilansliv privilegierade, kan man säga. Eller vi har ju kommit med i Teateralliansen för att vi har jobbat mycket. Mm. Sådär. Men jag vet inte om jag ska säga vad Teateralliansen är. Jo, gör det. Men Teateralliansen är, vi är 180 skådespelare som är anställda i en organisation som heter Teateralliansen, som gör att vi som inte har fasta anställningar är anställda av Teateralliansen. Där du, om, när du är mellan jobb så går du in i alliansen och får lön från alliansen, så du slipper gå på A-kassa. Och sen när du får jobb så tar du tjänstledigt från alliansen. Och du måste uppfylla ett kriterium för att bli antagen, och du måste också jobba för att få behålla din plats, kan man säga. Men jag skulle säga, när jag blev anställd, att det var en stor sten som släppte från mitt bröst. Att, för att vårt yrke går väldigt mycket ut på att vi söker jobb hela tiden. När du är i ett jobb så ska du hela tiden söka nästa jobb och sådär. Och ja, hur känner du att jobba på den här institutionen? Och vi har jobbat här båda två i 10 år, men är inte fast anställda. Liksom, alltså, hur är det att vara skådespelare här? Och, Nej, men det är både och. Jag är en väldigt långsam människa på det sättet att, alltså, det tar tid för mig att känna mig trygg på en plats. Mm. Att känna mig hemma. Nu efter snart 10 år, men jag tror att det, när det hade gått 7 år här på Stadsteatern, då började jag känna att, nej, men det här är ju mitt jobb. Mm. Ja, så lång tid tog det. Mm. Och det tror jag handlar om, att det är så osäkra villkor. Mm. Att jag vet att, ja, men nu är jag här ett tag, men sen kanske det tar slut. Mm. Så jag vågar inte, man vågar inte som skådespelare tro på, eller liksom knyta sig för hårt till en plats. Mm. För att det kan hända att jag inte är här om några år. Liksom. Nej, och det där tycker jag är dubbelt, för det finns ju både liksom en frihet i att vara frilans, samtidigt som det är det här att du aldrig kan rota dig. Och där är ju alliansen bra på det sättet att du tillhör någonting fast du inte tillhör. Eller liksom du är en del av en teater fast du frilansar. Mm. Så att, men det svåra är ju det här att vara kreativ och skapa konst när du hela tiden inte vet om du får vara kvar. Mm. Och där kan jag bli avundsjuk på mina fastanställda kollegor som gottar in sig och boar in sig i sin loge och tar hit kylskåp och allt möjligt och liksom verkligen har det som sitt andra hem. Mm. Och jag kunde känna så här, men jag
och jag vill också, men samtidigt så finns det också någonting skönt i att jag är fri att gå. Jag är fri att säga nej. Jag är fri att liksom styra min karriär på ett annat sätt. Mm. Men vad skulle du säga är det värsta med det här yrket? Med yrket? Ja, alltså vad det innebär att jobba som skådespelare. Ja, men det där, jag tror att jag, det blir bättre och bättre ju längre jag har jobbat och ju äldre jag blir. Men jag tyckte nog att det värsta var att jag alltid var i händerna på någon annan. Att det var andra människor, producenter, regissörer, teaterchefer som satte min agenda. Som fick säga, som sa till mig så här, nu får du vara med och leka. Mm. Jag fick inte göra det själv. Och det kan vi känna, ju äldre jag har blivit, desto mer initiativ tar jag själv också och kanske också säger inte bara ja till allting, för att det kostar för mycket att hålla på med det här jobbet, för att tacka ja fast du egentligen vill tacka nej. Ja. Då går du sönder till slut liksom. Mm. Har du hittat ett sätt att lyckas balansera det nu? Nej, inte helt, men jag är på väg tror jag. Ja. Med lite terapi och yoga försöka hitta någon slags balans. Men att stå upp för sig själv. Mm. Att inte, så här, inte bara vara tacksam för att jag får hålla på. Utan faktiskt också, branschen ska också vara tacksam att jag vill hålla på. Mm. Eller försöka hitta den ingången. Jag vet inte, hur känner du? Jo, men jag tänker ju att den där, att hitta den där ingången, det kan ju bara du själv göra. Mm. Det är det som är så jobbigt, för man går runt och tänker liksom att om bara jag får det jobbet, eller om jag bara får det, eller det erkännandet, eller det... Då kommer det lösa sig. Men det handlar ju om, precis som du säger, att jag måste hitta någon slags trygghet i mig själv. Att jag gör det här för min egen skull. Inte för någon annans skull. Nej. Och sen så klart, det där är ju också så dubbelt. För i det så måste ju förutsättningen att du får hålla på. För att någon ger dig ett jobb. Och du får göra sånt som du också tycker är kul och inspirerande. Och inte bara produktioner som... Nej, precis. Och samtidigt är det också ibland jättelärorikt att göra saker som du inte vill göra också. Ja, du hittar ju någonting annat i det också. Mm, visst. Men att ibland får jobba med lite motstånd. Men det är ju svårt att hitta balansen. Alltså det är hur får du ihop livet? För du är dessutom ensamstående mamma. Ja. Hur får du ihop pusslet? Liksom? Ja. Nej, men alltså... Jag kan ju bara berätta om hur det såg ut idag. Bara som en litet smakprov om hur livet kan se ut här på Stadsteatern. Mm. Men vi skulle ju göra det här samtalet. Och så, i och med att man behöver hela tiden veta att pengarna rullar in och sådär, så gör man ju ibland lite extra jobb. Så jag läste in en bok idag på dagen och satt i ljudstudion och ser att mobilen börjar ringa liksom. Och undrar, det är jobbet som ringer, och herregud. Och jag var redan liksom stressad upp hit för att vi skulle... Jag hade så mycket att göra, plus att min dotter då skulle hit. För hon ska också vara med i en pjäs här på Stadsteatern. För hon vill också bli skådespelare. Så yeah. Hon skulle vara här och ha ett möte med regissören, 7 år gammal. Och då fick jag liksom, men gud, jag kommer inte hinna med och ta dig. Så då fick hennes pappa som är musiker som ska iväg och spela på Skala ikväll. Han fick komma hit i en timme och sen lämna över till en annan person. Ja, men det var liksom så. Ja. Och sen mitt i det så ringer telefonen. Och så är det min närmsta chef då, ensemblechefen, och en producent som ringer. Och så säger de då, hej, vi har lite sjukdom i Sound of Music. Och den spelade jag i höstas och har inte spelat den på ganska länge. Men jag ska faktiskt erkänna att jag har längtat efter att de ska ringa och be mig hoppa in. För att det var så fin att spela i. Men då var det ju det att det var sjukdom och de frågade om, kan du komma in och spela ikväll? Mm. Och min första reaktion är ju så här, ja, nej men det är klart jag kan. Mm. Ja, jag har samtal med Emil fram till 6:30, men föreställningen börjar ju 7. Så jag kan ju kanske sitta i mask och ha det här samtalet. Okej. Ja, men vi återkommer för att det är inte klart än. Det är massa andra som är sjuka, så vi kanske måste ställa ändå. Mm. Och det ledde ju fram till att de ställde föreställningen. För att man kan inte spela en föreställning till vilket pris som helst. Var sjuka liksom. Ja. Det finns en gräns. Mm. Och det var både liksom skönt, men också
lite tråkigt, för jag hade tyckt att det var kul att få spela. Men det säger ju väldigt mycket om hur lojala skådespelare är ändå. Att ja. Du tänker, du överväger till och med att så här, du kan göra det här, sitta i mask och peruk eller liksom redo för att om en halvtimme ställa dig på stora scenen för att bara, the show must go on. Liksom. Mm. Nej, men det är ju så inpräntat i en. Mm. Vi är ju liksom arbetsnarkomaner hela gänget. Ja. Vill jag säga. Vi jobbar ju och sliter hårt. Liksom. Det gör vi. Det gör vi verkligen. Mm. Och vi vill ju jobba. Och det är ju för att, jag menar, de flesta som har valt det här yrket brinner ju för jobbet. Annars ja. Orkar man ju inte liksom. Man gör det ju inte för att bli rik. Nej. Det kan man ju ändå säga. För så mycket tjänar man inte. Man gör det ju för att man... blir rik inombords. Ja, exakt. Ja. Exakt. Och nu tickar klockan på. Oj, gud. Alltså hur kan det ha gått så... Det har gått så fort. Så vi... Emil, vi får fortsätta prata efter det här. Ja, det är massa frågor som jag... Ja, men jag har ju massa frågor som jag inte har... Massa saker jag vill veta. Nej, men nu är det ungefär 5 minuter kvar på det här samtalet. Så att jag tänkte kolla, eller vi tänkte kolla om det är någon som har några frågor till oss. Om det är någon som har undrat någonting eller om det är något vi har... Ja. Jag kan klara den här frågan som jag ställde till dig innan, så ska du spara den. Hur känns det då när man är frilansande skådespelare, men man är på teater, på samma teater i 7 eller 10 år och där finns en grupp som är... Hur ser den dynamiken ut? Vet alla så här, hon är frilans, men hon är ju inte frilans. Alltså skillnaden mellan att vara fast anställd och vara frilans och... Hur känns det när man är frilans? Att vara frilans i... Nej, men det roliga är att både jag och Tove får ofta höra att folk tror att vi är fastanställda här. För att vi har varit här så länge. Vi har varit här i 10 år. Så då tar folk för givet att vi är fastanställda, vilket vi inte är. Och det kan ju vara tråkigt på ett sätt, för då får ju vi kanske inte erbjudanden från andra teatrar för att folk tror att vi tillhör den här teatern. Vilket vi på ett... Vi gör ju det, men vi är ju liksom... också frilansare. Men det är väldigt dubbelt liksom. Jag skulle inte säga att jag är avundsjuk på de som är fastanställda, så att det känns av. Däremot tänker jag att man som fastanställd skådespelare har ett större ansvar att kanske driva frågor som du som frilans kanske inte ska behöva göra, för att du, eftersom du är fastanställd, så sitter du på en trygghet. Fast det verkar som Tove gör det ändå. Kanske du också, men du är ju ordförande i artistklubben och sitter säkert i samverkansgrupper. Ja, men det blir ju så. Och du drev ju också en massa frågor. Ja, jag satt ju också i artistklubben. Du har också suttit i artistklubben och varit engagerad i massa olika grupper, likabehandlingsgruppen. Och det är ju för att vi har ett engagemang liksom, i... Och det är svårt att bara stänga av det. Men på något sätt så... Det jag tycker är svårt... Det är väl... Men det, för mig är det nog framförallt det jag sa tidigare, att det tar lång tid innan jag känner att... Ja, men nu har jag ändå landat här. Men det som är... Ja, alltså det är jätte, jag tycker det är en jättesvår fråga, för jag tycker också att det är dubbelt. Men det är klart. Det är klart att jag skulle jättegärna vilja bli fastanställd för att det handlar om en trygghet. Det handlar om att jag får en bekräftelse. För det hade vi också som punkt, den här bekräftelsen som vi ständigt på något sätt är i behov av. Mm. För att man hela tiden bjuder liksom på allt som är jag och som är Emil. Det är min röst, det är min kropp, det är mitt intellekt. Alltså allt det... på något sätt måste jag använda mig av i varje arbetssituation, och får jag inte bekräftelse, då är det ju mig det är fel på. Liksom. Så att behöver det... bekräftelse från liksom, teatern, från regissören, från kollegor, från publiken. Precis. För att annars kan man ju stå där själv. Och, ja. Liksom. Eller hitta den här balansen som du pratade om. Med yoga. jag har inte hittat den balansen riktigt än, men jag jobbar på den. Och det är väl det. Man kommer ju aldrig hitta den där balansen helt och hållet, utan det är ju ett ständigt arbete, precis som allt annat.
Men det är speciellt med vår bransch, måste jag ändå bara säga, liksom det här med hur få som faktiskt är fastanställda. Att det är tråkigt att det ser ut så. Ja. För att det innebär att vi har massa osäkra livssituationer och svårt att kombinera med barn och andra övriga livet. Liksom. Man tackar ja till allt och, mm. och sådär. Eller överhuvudtaget att vårt yrke är lite på ett undantagstillstånd. Inte bara vårt utan andra också såklart. Men med hur tiderna ser ut, jobba sena kvällar, jobba helger. Jobba när alla andra är lediga. Mm. Liksom. Mm. Så det är knepigt liksom, att få det att... men framförallt det här att det är jättesvårt att få en trygghet i det här yrket. Man måste hitta tryggheten inombords, i sig själv. Precis. Men jag vet inte om jag skulle få den om jag blev fastanställd. Vad tror du? Nej, jag vet inte heller. Det är väl någonting annat kanske. Det är väl den där otryggheten kanske som gör att man också håller på. Alltså ja. Att det finns någon slags grundotrygghet. Ja. Och blir du trygg och nöjd så kanske du måste lägga av. Ja. Har jag funderat på ibland. Så här. Ja. Jag skulle bara säga att så här, livet är topp, jag mår jättebra, allting är perfekt. Då har jag ingenting att kämpa för längre. Nej, liksom. Nej men då är man ju still. Ja. Liksom. För det där är en vi ska ju annan... gestalta livet och livet ser inte ut så. Och jag tänker, just det. Det finns ju men någonting det i det. Det var smart sagt, Emil. Ja, men ibland får jag till det. Va? Det är ja. Ju så. Ja, men för det är ju det som är så fantastiskt med det här yrket, att man kan bejaka det som inte alltid är liksom toppen. Mm. För att det skapar en erfarenhet som jag sen kan använda mig av i mitt arbete. Mm. Allt blir en att fylla på i erfarenhetsbanken. Ja, precis. Mm. Och som sagt, jag menar jag vet inte hur du funkar, men jag tror att vi båda är liksom ganska drivna av så här nerv och emotion när vi spelar teater. Mm. Att det är liksom det som på något sätt är vårt drivmedel. Eller jag känner att vi har någon gemensam nämnare liksom. Ja. När jag ser dig på scenen. Ja, men detsamma. Att det liksom är liksom lite vibrerande. Mm. Sådär. Eller, nu vet jag inte hur jag ser ut på scenen, men jag menar bara att det är det som känns inombords i alla fall. Ja. Är det någon mer som har någon fråga? Ja. Som av det vi har gjort, om det är något specifikt som liksom sitter kvar, någon produktion, både tv, film och teater. Var är du? Åh, herregud. Ja. Nej, men det känns ju så otroligt larvigt, men alltså min första huvudroll som jag gjorde när jag var 12 år, Sanning eller konsekvens, den betydde och har nog betytt väldigt mycket för mig. Jag tänker liksom samma sak när man tänker på första kärleken. Alltså den minns jag ju så oerhört väl. Samma sätt min första filmroll som var liksom, för första gången i mitt liv blev jag sedd på samma sätt som folk såg på vuxna. De trodde att jag kunde något. Jag blev bekräftad liksom, som en medborgare, eller vad man ska säga. Mm. Inte ett barn, liksom. Utan en... vad säger man? På samma nivå som de andra. Mm. Så det skulle jag säga. Mm. Ja, men jag har svårt. Jag har liksom flera produktioner. Nej, men jag här är ju teatersamtal, men jag måste nog också säga en filmgrej faktiskt. Ja, jag trodde det var film som var... Nej, det var både teater och film. Det var både och, precis. Mm. Nej, men jag var också med i en tv-serie som fick ett jätte, så här, genomslag som heter Torka aldrig tårar utan handskar. Som är en sån där, alltså en sån tv-serie som jättemånga har sett, och den betyder jättemycket för gay-communityt och för liksom alla som har avlidit i AIDS. Och den är verkligen en sån... Jag får flera meddelanden i veckan fortfarande från publik som ser liksom, och att den har betytt mycket. Och det är så här, jag får historier om människor som vågar komma ut på grund av den tv-serien, och det, då har man ju gjort någonting ändå, tänker jag. Att jag genom att vi gör den här tv-serien får folk att våga. Liksom. Så det betyder, den har betytt mycket för mig. Mm. Ja. Mm. Är det någon annan som har något? Annars så får vi nog
börja avrunda, va? Ja, det får vi. Då ska jag också säga att nästa teatersamtal är, nu ska jag skriva, det är den 18 maj. Då är det sista för säsongen. Mm. 18 maj kommer Ann Petrén och Lennart Jäkel hit och pratar. Så då kan ni komma tillbaka och lyssna på dem. Det blir annars spännande. Får vi säga tack för oss. Ja, vi får säga tack. Det här är ju liksom otroligt svårt att prata om, och samtidigt just därför kan man prata om det hur länge som helst. Exakt. Men nu är det slut. Nu är det slut. Ja. Tack.